10 åren. Idag presenterade regeringens utredare ett förslag om ett särskilt stöd som man hoppas ska rädda upp till 200 butiker. Det är här det händer. Åtminstone om man är i Sillerud i västra Värmland. Svensbyns lanthandel är bibliotek och apoteksombud, ombud för Systembolaget och Svenska Spel. Men här finns också kommunens servicekontor, turisminformation och inte minst bensin. Det här är åsidsbrevet om B och butik. Och bakom det så finns det en gammal tågvagn som var ombyggd till vandrarhem och hotell. Här i Svensbyn så är det ingen överdrift att säga att lanthandeln är navet i bygden. Den har stor betydelse. För utan den så delar landsbygden ut. Och särskilt för mig som inte kör på tar eller bil och bor en 6-7 kilometer ifrån. Då är det ju toppen att ha en lanthandel. För det är ju ett samlingspunkt. Folk mötes och man behöver inte åka så långt för att köpa in det dagligen. Men trots lanthandelns betydelse är det långt ifrån självklart att den kommer att finnas kvar. Men svårigheten är ju det att vi slåss mot urbanisering, folk flyttar inte till tätorter, samtidigt som på något sätt vi, kommuner, regioner...